Jaha, vad roligt. Martin Persson heter jag. Jag jobbar på Telia, det svenska bolaget. Och jobbar då med att försöka stärka våra mobila nät. Vi gör en väldigt stor satsning nu på att bygga ut vårt mobila bredbandsnät. Och jag tänkte berätta lite grann vad vi ser, vad vi gör. En utbyggnad som förändrar Sverige, ja det hoppas vi verkligen då. Vi satsar som sagt ganska mycket pengar på det här just nu. Det kan man läsa i pressreleaser hur mycket det är. Jag går inte in på det. Många miljarder som sagt som plöjs ner. Jag roar mig att hitta den här bilden häromdagen. Vi har ju gått, alltså i början av 2000-talet så hade vi ju GPRS 9,6 kilobit per sekund, de som kommer ihåg det. Sen har vi ju gått via, vi har ju stärkt GPRS-nätet, vi har byggt Edge, 3G-nätet kom och det gick alla HS-flavors där. Och sen började vi bygga 4G, vi hade vårt första nät igång 14 december 2009 om jag vill minnas rätt. Och sen har det byggts vidare på det här då. Så nu är vi ju på 4G-spåret. 10 000 gånger snabbare på 10 år. Ja, någonting sånt är det. 4G då. Höghastighetssurf i glesbygd och tätort. Det här är ju det som vi känner att våra kunder verkligen vill ha. Det är det här vi satsar på, bland annat. Och vi bygger ju då på det som heter 2600 MHz, 2,6 GHz bandet i de stora städerna. Men vi bygger också väldigt, väldigt mycket nu på 800 MHz ute i landet. För att täcka yta då. Jag kommer lite mer till det sen, vad som avses, vad jag menar med det då. Men det är ju det är kanske huvudspåret då, att bygga ut 4G-näten här. Sen 3G och telefoni är ju långt ifrån dött skulle jag vilja säga, även om det finns de som säger det. 3G-näten är ju fortfarande kraftfulla och bra. De tar ju både kretskopplad telefoni och paketkopplad telefoni, vilket är bra. Sen då så tycker vi att vårt 3G-nät behöver bli bättre och större. Och därför gör vi en satsning på det också, medan vi ändå håller på här nu. Och bygger ut 3G på det som heter 900 MHz-bandet. Som då är samma frekvensband som man bygger GSM på, eller har byggt GSM på. Så vi satsar ju på att kunna ha telefoni och surf i mer än 90% av Sverige i slutet av nästa år, även på 3G då, både på 4G och 3G. Och GSM, det är också en basteknologi, den är ju mest för att ringa såklart va. Det finns ju självklart också mobil datauppkoppling som fortfarande är högst livaktig, maskin-till-maskin-tillämpningar till exempel. 95% av allting som säljs idag egentligen på maskin-till-maskin är ju fortfarande GSM, believe it or not. Men vi moderniserar även det här och samtidigt så när vi moderniserar både GSM och 3G och 4G då, så det är inte bara ett stort radioprojekt vilket det är. Det är även ett stort transmissionsprojekt för att vi måste ju ha bitar till det här också. En liten bild av Sverige och vår demografi. Det här vet ni kanske redan, att Sveriges demografi ser ut ungefär så här. Huvuddelen av alla svenskar bor i en stad i södra Sverige och nära kusten. Väldigt, väldigt många. Och bygga ut nät i tättbefolkade delar av landet, det är ju relativt lättare. Men däremot att uppnå hög yttäckning är betydligt svårare eftersom landet ser ut som det gör och demografin ser ut som den gör. Vår devis här är att försöka bygga nät både där du bor och där du är. Det vill säga vi satsar inte bara på befolkningstäckning, vi satsar även på yttäckning. Jag går vidare. Det här är vårt mål i slutet av nästa år. Jag tänkte jag skulle visa det. Som ni vet så vårt GSM-nät har vi haft ganska länge och har en bra täckning vågar jag påstå. Jag tycker den är helt okej. Självklart den är inte 100% men den är drygt 90%. Tanken är här nu att 3G i slutet av nästa år ska också ha exakt samma utbredning som vårt 2G-nät. Och även 4G. Så att de ska vara i princip där du idag kan ringa med Telia, där ska du
kunna både ringa och surfa imorgon då, eller i slutet av nästa år. Vi har kommit en bit på väg, så vårt 4G-nät kommer att nå 99% befolkningstäckning i slutet av det här året, och det är ungefär om en månad lite drygt. Och det ser väl bra ut, tycker jag. Så att där är vi, och sen går vi vidare då med vår yttäckning. Som ni ser, så här växer nätet fram. 2012 då började man, när man täckte de tättbefolkade områdena av Sverige, det här på 4G då. Sen 2013 så byggde man lite till, och sen då i år har det ju varit en väldigt mycket att göra. Vi har byggt väldigt mycket och vi håller på väldigt mycket. Så det gröna är ju vad som har växt i år, och sen då så tar vi resten då, det gula, 2015. Och sen räknar vi med att vara klara då. Eller klara. Sen kommer det ny teknik, självklart. Det blir aldrig klart. Ja, för att göra en sammanfattning då. Vi strävar då efter att ha samma unika täckning i 4G och 3G som 2G har idag. Det är vår ambition. 99% av befolkningen 2014 på 4G. Och 90% av ytan 2015. Och då pratar vi både 4G och 3G. Det var allt jag tänkte säga. Tack.